skottet är styrs undan av Rahimi. Så är det lite illa ute nu. Jag tycker vi började matchen lite slarvigt och sen gjorde de där två snabba målen. Men sen har vi tappat lite igen. Tysk utvisning på gång. Sen Mattias Ekholm upp på en smäll vid offensiv blå linje och är liggande. Mattias Sjögren är väldigt irriterad på den tyske spelaren. Med 4,2 sekunder kvar av perioden. Här ligger Ekholm. Mycket blod kring Mattias Ekholm. Han tar klingen, stöter på linje för upp vänster armbåge lite väl mycket där. Stefan Daschner från Düsseldorf, en spelande back. Oj, oj, oj! Den här smällen tar mitt i ansiktet på Mattias Ekholm. Och Daschner ska ut. Frågan är vad han kommer få för bestraffning. Det verkar vara för resten av matchen.